hantera lite kostnader för Västlänken. Här är ju nedgången vid bilstationen och man är ju helt på det klara med, säger man, att man kommer hålla tidplan och budget. Vi kommer gräva 30 meter djupa schakt under 10 år i staden. Alla de övriga politikerna är överens om att tidplan och budget, den kommer man hålla. Då, vart är vi nu då? Nu står vi ju nere vid kanalen vid Gustav II Adolfs torg. Här skulle man göra förstärkningsarbete av kanalmurarna. Vi ser att det kanske är 100 meter långt. Där blev fördyringen från 300 000 till 8,5 miljoner på en sträcka av 100 meter. Här kunde man inte hålla tidplan, man kunde inte hålla budget. Men man är säker på att när vi bygger Västlänken, 30 meter djupa schakt under 10 år i staden, då håller man budget. Men kanalmurarna, 100 meter, det kunde man inte hålla budget på.